Molokin skrev det här stycket The Binding of Odysseus 2011. Hon var inspirerad av en tavla i Grünewaldsalen i Stockholms konserthus som föreställer Odysseus på sin resa hem från Trojanska kriget. Han ska resa med sitt skepp och sin besättning och de kommer passera sirenernas land på resan hem. Och sirenerna är kända för sin sång som får sjömän att kasta sig över bord. Det är så vackert och de drunknar. Han var väldigt nyfiken på att uppleva sirenernas sång. Så han bad sin besättning att binda fast honom vid masten, täppa för sina egna öron och sen fara genom landet. Sagt och gjort, och Odysseus får höra den här underbara sången. Och han ber sin besättning att lossa repen så han får kasta sig över bord. Men de följer sina order och låter honom sitta kvar tills de är tryckt förbi. Så det här stycket illustrerar resan genom sirenernas land och fortsättningen efter det. Thank you.
Stockholm Chamber Music är en kammarmusikserie som har funnits sedan 2014 och sedan 2018 har vi hållit till här i vackra Riddarhuset.
2019 beställde vi After Rain av fantastiska kompositören Anna-Lena Laurin. Och det skulle framföras här då och det var fullt med folk. Men bara en halvtimme innan premiären av det här stycket fick vi ställa in för en i ensemblen blev sjuk. 2020 gjorde vi ett nytt försök, bokade, sålde biljetter, så kom corona. Så ställdes allting in. Nu är vi 2021 och nu äntligen ska vi få spela det här underbara stycket i Riddarhushallen. Och det är jag väldigt glad för. Thank you.
Thank you.
I första delen av 1700-talet så var Antonio Vivaldi lärare på en av de fyra klosterskolorna i Venedig. Och hans uppgift var att undervisa och lära de här föräldralösa flickorna som bodde på klosterskolan musik. Och de spelade olika instrument, fiol, cello och fagott. De bildade även en berömd flickorkester och folk reste från hela Italien för att höra den här orkestern. Jag har ofta funderat över vad som hände med de här flickorna som gick på den här klosterskolan. Och en av dem var Magdalena Lombardini. Hon var känd som en ovanligt duktig violinist och även tonsättare på sin tid. Hon fick till och med ta privatlektioner för den berömda fiolaren Tartini. Och när hon slutade på skolan så gifte hon sig med en man som hette Sirmen. Och de reste tillsammans och turnerade runt. Han spelade också fiol. Så de turnerade i London och Paris runt om i Europa. Nu ska ni få höra hennes stråkvartett nummer 5. Thank you.
Vi ska avsluta den här konserten med musik av Örebrosonen Dag Wirén. Nu föddes han inte i Örebro utan utanför Nora, men det är ändå bara några mil ifrån Örebro. Han föddes 1905 och 1921 så tog han studenten från Karolinska läroverket i Örebro. Och 1932 så var han den som skrev den fantastiska invigningsouvertyren till det nybyggda Örebro konserthus. Han reste ut och studerade i Paris och sen kom han tillbaka och han skrev bland annat den kända stråkserenaden som faktiskt spelas världen över. Han skrev 4 stråkkvartetter och de har numren 2, 3, 4 och 5 eftersom han inte var nöjd med 1:an. Vi kommer spela nummer 4 för er här idag och den bygger egentligen på 3 toner som är de 3 första tonerna i stycket. Och de här 3 tonerna kommer ni höra genom alla 5 satserna, hur han leker med dem på olika sätt. Jag hoppas ni ska tycka om musiken. Tack för oss! Thank you.
Thank you.